Klart. Jag håller mig i vägen, jag ska inte säga att jag står och slackar. Kör då. Det är små. Fast det är små. Det är gott som. Jag känner att jag vet inte riktigt vart objektivet pekar. Det känns som att det ibland bara var mitt. När man tar vidvinkel. Jag tänkte att jag skulle sätta mig på andra sidan. Vilken svärdspalett. Det är inget rättigt av det där. Skulle inte brottas. Nej. Men bara står de där. Ser du? Du sticker med ett svärd och säger förlåt för att du trampar på hälen. Nej, jag är lite också.